Hej! Välkommen till kanalen Var redo! Nu var det ett tag sedan jag var ute och gick faktiskt. Riktigt skönt att vara ute fastän det är 2 plus grader och fuktigt. Det är inget skönt väder kan man inte påstå. Hög luftfuktighet och lite dis i luften. Blöt snö på marken. Men jag håller upp tempot här så att jag håller värmen. Jag ska inte prata om ryggsäcken idag heller. Faktiskt. Men du kanske känner igen den. Det är en Saki FJS 110 liter. Jag tänkte egentligen prata om beredskapsmyndigheter. Och det här är en del i serien Om kriget kommer. Och det är så här att när jag spelar in det här avsnittet så har kriget i Ukraina varat i ungefär 9 månader. Vi går emot en ny vinter. Vi är faktiskt i vintermånad nu, november, slutet på. Och i Ukraina så drabbas de av elavbrott eftersom ryska trupper då förstör den ukrainska infrastrukturen som drabbar civila till största delen. De som bor i vanliga bostadshus och liknande. Alltså, de ukrainska soldaterna som är i fronten, de tror jag inte märker av det särskilt mycket. De har ingen el förmodligen, eller vatten eller värme för andraget. Utan de bor ju i tält eller i värn, håller värme med ved och liknande. Så det här är ju den ryska taktiken, helt enkelt, som vi ser. Det är att det gör det svårt för civilbefolkningen. Det här är någonting vi bör ha i åtanke för vår egen del. Om det skulle hända oss något liknande här i Sverige. Så nu är alltså Ukraina drabbat av rätt stora elavbrott till och från. Vattenbrist, värmeavbrott. Bostadshus som normalt sett har gett dem skydd. Många av dem är sönderbombade. Och betalsystem som är ur funktion. Och det här funkar ju säkert på många ställen. Men också på vissa ställen så är det ju helt utslaget och sönderbombat. Så livet är tufft i Ukraina, det kan man inte säga. Och i synnerhet där det har varit strid. Och är strid. Och det är framförallt i och utanför storstäderna. Det kan visst förekomma avbrott i olika slag ute på landsbygden också. Men jag skulle tro att de klarar sig bättre än de som bor kvar i en lägenhet inne i stan någonstans. Första oktober år 2022 så antogs en ny förordning i Sverige. Den heter Förordning om statliga myndigheters beredskap. Numret på den är 2022-524, om jag minns rätt. Och den förordningen, den gäller i nuläget 40 myndigheter som lyder direkt under staten. Och det är sådana myndigheter som har samhällsviktig verksamhet av olika slag. Och den här förordningen, den reglerar vad de här myndigheterna ska vidta för åtgärder i normalläget, det vill säga nu. Så att de är beredda att kunna fortsätta driva sin verksamhet
i händelse av kris, höjd beredskap då, eller krig. Och syftet med den här förordningen, det är då att minska sårbarheten i samhället genom att då stärka beredskapen i de här myndigheterna. Så att de här myndigheterna ska utveckla en bättre beredskap och robusthet helt enkelt. Och det finns fler lagar och förordningar som tar upp det här med myndigheters beredskap. Till exempel lagen och förordningen om totalförsvar och höjd beredskap. Lagen och förordningen om kommuners och regioners åtgärder inför och vid extraordinära händelser i fredstid och höjd beredskap. Längsta titeln. Lagen om länsstyrelsernas krisberedskap och uppgifter inför och vid höjd beredskap. Och förordningen om civilområdesansvariga länsstyrelser. Som ett exempel. Så här kladdigt är det. På sina ställen. Som tur är så har mina Lundhags Alaska på mig. De klarar ju väta väldigt bra. Det som de här beredskapsmyndigheterna ska göra bland annat, det är risk- och sårbarhetsanalys. Och i den så ska de identifiera vad i deras verksamhet som är samhällsviktigt. Och så ska de analysera hot och risker emot det här då som är samhällsviktigt. Och så ska myndigheterna arbeta för att kunna upprätthålla sin verksamhet i händelse av kris eller höjd beredskap. Och de ska också utbilda sin personal. Kolla här. Nice. Bland annat så ska de här beredskapsmyndigheterna utbilda sin personal så att de kan fortsätta att utföra sina arbetsuppgifter i händelse av kris och höjd beredskap. Och då tänker jag ju att det är säkerligen bland annat då att införa olika manuella rutiner för sånt som man idag använder datorer och elström. Till exempel så råkade ju Kalix ut för en cyberattack här för ett tag sedan. Och då blev de sittandes med manuella rutiner och skriva med skrivmaskin istället för datorer under flera veckor. Så de har ju verkligen fått känna på det här. Sen kan de här beredskapsmyndigheterna också krigsplacera personal på jobbet. Om de då inte redan är krigsplacerade i totalförsvaret. Det står också i förordningen att varje myndighet ska i sin verksamhet beakta totalförsvarets krav. Och i det här så ingår att planera för att myndigheten med höjd beredskap ska kunna fortsätta sin verksamhet så långt det är möjligt. Med hänsyn till tillgången på personal och förhållanden i övrigt. Och jag kikar lite mer på det här med tidsaspekten som jag tycker är intressant. Så långt det är möjligt. Det är ju ganska tydligt då. Men finns det något minimum? Och då får man gå till Försvarsberedningens delrapport som heter Motståndskraft. Som kom 2017. Och där står det. Planera för att under minst 3 månader kunna möta och hantera en säkerhetspolitisk kris i Europa och vårt närområde. Och en del av tiden så kan Sverige vara i krig
och logistikflödena vara begränsade. Som sagt, nu har de haft krig i Ukraina 3 gånger så lång tid som 3 månader, i 9 månader. Så att 3 månader är väl en bra start. Men kriget kan ju vara betydligt längre tid än så givetvis. Det står också i den här förordningen att beredskapsmyndigheterna ska ha god förmåga att motstå hot och risker, förebygga sårbarheter för att kunna hantera fredstida krissituationer och genomföra sina uppgifter vid höjd beredskap. De ska även kunna verka för att övriga statliga myndigheter, kommuner, regioner, sammanslutningar och näringsidkare som är berörda utvecklar sin förmåga i de här avseendena. Det enda som saknas där är väl i princip individer. Men alltså, vad som står här, det är det att de som beredskapsmyndigheterna är beroende av för att fungera behöver också utveckla sin förmåga att kunna då bistå beredskapsmyndigheten så att beredskapsmyndigheten fungerar i kris och vid höjd beredskap och i krig. Så att den här förordningen, den spiller ju över inte bara på de här myndigheterna utan också på omvärlden som bistår myndigheten i normalläget. Vad kan det vara? Ja, det kan vara allt möjligt som de behöver. Det kan ju vara lokaler, förnödenheter av olika slag, elförsörjning, värme, personalförsörjning på olika sätt. Ja, jag vet faktiskt inte. Kommunikation och sånt. Det står också i förordningen att de ska genomföra den omvärldsbevakning och de utvecklingsinsatser samt övriga förberedelser inklusive anskaffning av förnödenheter och utrustning som krävs för att myndigheten ska klara sina uppgifter vid fredstida krissituationer och höjd beredskap. Det jag läser här med förnödenheter och utrustning då för minst 3 månader eller så lång tid som möjligt, det är att de här beredskapsmyndigheterna, de blir ju preppers på riktigt. För i förnödenheter så är det bland annat då livsmedel och liknande och annat som man behöver för att driva sin verksamhet. Så om någon till exempel har en lunchmatsal på jobbet, vilket inte är ovanligt i större myndigheter, ja, då kanske man ska se till att ha mat där till sin personal för den här tiden. Och vad det nu kan vara för någonting. Tänk att de har reservkraftsaggregat som går på någon bränsle. Kanske ska ha bränsle då för minst 3 månader. Eller åtminstone en del av den tiden. En grannlag uppgift kan jag säga. Ja, det var väl ungefär det jag hade att säga idag om beredskapsmyndigheter. Det kan nog finnas anledning att kika närmare på det framöver. För att det här är ju som sagt nytt. Det är bara knappt 2 månader gammal lagstiftning eller förordning då. Att jag tror att vi kommer att märka av det framöver på olika sätt. I alla fall min förhoppning. I synnerhet om det blir kris eller höjd beredskap eller krig.
Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Har du någon kunskap om det här med beredskapsmyndigheter, skriv gärna. Prenumerera gärna på kanalen, kommer mycket mer. Ha det bra, hej!